Ryker här. Oj, oj. God morgon. Det är söndag. Det är sista dagen i mitt tre dagars block. Jag ska köra distans. Så även inlagt 50 sekunders maxspurter på tung växel varje halvtimme. Vi ska även köra den beryktade Valley of Tears idag. Sprätt väl upp där, ser man fortsätter upp till Pico kanske. Who knows? Ja, vi får se om det blir 5, 6, 7 timmar. Något blir det. Häng på så får vi se. Ja, jag är här! Han är här! Det var länge sedan vi stod Fromme, vad roligt! Vi är i San Nicolás. Här ska vi gå på spar. Vad säger du Jeppe 77? Ja, jag ska köpa lite vatten. Ja, sista stoppet. Sen ska vi åka den där Tårdalen. Ja, det kommer bli brant. Vi gillar ju det, ja. Ja, det är lite, kropp för det kan man säga. Ja, orda. Ja, orda. Det är riktigt. Ja, det är det ju. Ja, det är söndag idag. Så långt har vi tänkt. Aha. Men det här är ju... Men det åker vi till Sparen då? Eller den på Degen som han nu snackade om? Har du något ställe, Hannes? Ja, jag har en... Han ställer sig som en... Jag har en kafé. Det är en liten mataffär. Ja. Men han har ju varit på Spar ju. Kolla. Gubben där. Ja. Kolla. Bevismaterial. Är det sant? Enna, du, bort i Spar. Men ja, vi hittar dem. Ja, men vi åker och kollar. Det gäller att skynda sig att ta en parkeringsplats här. Samt blir full. Ställ fram. Det finns en banan där också om du vill ha. Oj, får jag, tack. Ja, ja, var det finns paus. Ja, Frum. Ja. Närmar oss dalen. Ja. Cykeldans kom pausa just. Det gick försökt. Det gör inget. Distans ska gå lugnt och fint. Det blir styrkeintervaller av sig själv idag. Ja. Rickard är av en annan uppfattning. Men då låter han göra som han vill. Alla är olika. Det var vackert det. Ja, tydligen. Han var lätthetsad. Yo soy
español, toca las maracas. Som ni ser så är det brant. Han måste bryta sig upp. Det är gött. Ja, 650 meter över havet. Vi ska upp till 1400 tror jag innan vi är uppe. Det är jag kallar. Ja, bara gneta. Med Greta. Här är Rickard Larsén också. Långt där framme, längst innan vägen försvinner. Hennesson har stannat. Här är ju fint, ska ni veta. Har jag bättre tid än det? Yes. Eller så kommer han snart. Grant, det är bara förnamnet kanske. Här rakt fram fortsätter vi, ska upp rakt, ja, där uppe ser serperna. Vamos escapando juntos, nadie nos encontrará. Cogemos el cochecito y a dónde iremos a parar. Que te quiero yo, déjamelo yo. Que te quiero niña, ay de corazón. Fantasía es algo excepcional, un don que me ha dado Dios, nadie me lo puede robar. Que te quiero yo. Kommer upp den klassiska ko- och grisfarmen, vad fan det är. Får kanske, allt möjligt. Luktar bajs. Men det är fint här. Hör man klockorna, som var i Alperna. Hacke här, har man gubbgänget, vet du. Fan. Me tiene loco tu beso. Loco me tiene tu mirada. Det är ganska nice. View. Tu cara taitana. Que te quiero yo. Déjamelo yo. Que te quiero niña. Ay de corazón. Y esto que te he contado. Tú verás si es verdad. Una fantasía que te quiero contar. Que te quiero yo, déjamelo yo. Vad är fort där? Här ser du att jag är uppe på 1260 meter över havet. Sen är det så mycket kvar. Så det är bara över den där kullen så vi ska gå som hemma. Gött. Ja, dagens wake-up blev brons för vi gick i bergsetappen. Yeah! Yeah! Jag kan säga att det är norrlänningen också. Ja. Så det blir fyra. Fy fan vad bra. Sista kilometern? Ja, vadå? Är det någon sån här populär? Jaha, upp till korsningen. Fan! Fan.
Pino Frida. Gammal proffs som jag lärt känna. Mycket trevlig. Jag vill köra upp så. Han ska till Pico. Jag ska hem. Vi är Santa Lucia. Vad vi fick i Arcata. Gud vad trevligt det var. Åh, solen skinner och det är varmt och gött här. Oh yeah. Ah, Mercy Boko. Funkar fest idag igen. Alltid är det någon, vet du. Men det var det dåligt med punker. Ja, faktiskt. Nej, först igår det började. Fint här i fjällen, Jeppe. Ja, det är jäkligt fint. Gött. Det är när de sitter fasta idag. Ja. Ge järnet, så att säga. Ja! Det var lite jättebart, Jeppe. Jag kommer leva på den de sista tre timmarna. Senaste två veckorna. Förkyld heter det. Men vi möter upp Jimmy Hansen på El Capitan. Vilodag imorgon. Jag ska vara ärlig, vi tog en bock. Jag måste leva också, det är viktigt. Ja, så ser Valley of Tears ut om ni är intresserade och vi tänkte köra det någon gång. Har du nyckel? Nej, jag har den här. Det gick fint. Jag tog min fart. Ja, och det var det. Fråga på det? Vem vet. Tack för visat intresse. Nu ska jag göra Gran Canaria osäkert på min vilodag. Häpp på det. Cuando el mundo estalle, de nuevo volverán las cosas simples sin detalles. Estamos derivando en un mundo sin razón, locos por el dinero, la locura y ese rol. La cosa principal es que se acabe esta burrada, la cosa esencial es que se destapen las caras. Somos todos unidos en la tierra en confusión, porque lo que quieren es que no exista la expresión.